Det är ännu flera timmar kvar innan solen kommer att visa sig över fjällterrängen och de frusna myrarna runt Kalixfors skjutfält. Trots att termometern visar på under 20 minus ligger baracklägret inbäddad i en råkall dimma. Den här platsen, den skulle upplevas av en besökare som är här första gången som karg. Inget snack om den saken, men det är en bra plats. Det är en idealisk plats för att utbilda fallskärmsjägare. Klockan är 5:30 på morgonen och för Theodor och de andra grabbarna väntar en lång och spännande dag. Om vädret tillåter står hoppning på schemat. Jag tror det skulle vara väldigt mycket skrikande och liksom fart och gör det och liksom straff och bestraffning och sånt. Men det är det bara att det är en viss del i början för att få pli på oss så att säga. För att rensa ut lite kanske. Och då ser man också, man ser faktiskt lite vilka som kanske inte pallar psykiskt där. God morgon första platoon! God morgon! Men sen så vänder det lite. Befälen blir liksom lite mänskliga i alla fall. Det saknas krokar på många ryggsäcksanordningar. Hur många har de i sina fickor någonstans? Hand upp. Hur många har de inte i sina fickor någonstans? Några månader före muck återstår bara 29 värnpliktiga av de över 500 som sökte till utbildningen. Grabbarnas plutonchef, kapten Gustafsson, kommer under dagen att fungera som hoppmästare. Det här måste ni ha koll på. Att ta loss dem, sätt fast krokarna på ryggsäcksanordningen. För annars får fallskärmspersonalen gå igenom varenda sele och hitta de här. Och det är inte deras jobb. Idag kommer vi genomföra 2 stycken fallskärmshopp. Det första är ur sidodörr på Hercules. En hoppning som vi använder för att snabbt få mycket personal. Då finns de alltså ute i den containern där ute på eran skärm. Får ni leta upp dem? Förmodligen är de lite mer spända idag än tidigare hopp. För att från ramp har de hoppat en 10-12 hopp nu, lite varierande. Men från sidor är det första gången så att det är klart att anspänningen är något högre. Och grönt ljus, ner. Och klapp, gå. Färdigställning. Rött ljus! Rött ljus! Upp med där uppe. Ner med händerna. Gå! Gå! Ner med händerna i dörrkanten. Fallskärmsjägarna drillas en sista gång. Under hoppet kommer Herculesplanet att flyga i över 300 km i timmen. Se till och häng på här nu! Ja, ryktet säger ju att det lätt blir lite mer spinn, snodd. Ja, när man hoppar ut så kommer sidvinden och sätter snurr på en. Då får man ju snod i remmarna uppåt. Och så får man se till att få ut den innan man kommer till marken och så man inte landar snurrandes. Det är väl det största hotet kanske. Utrustningen ska vara påtagen 20 i om 7 minuter. Under testperioden när de sållar ut rätt många. Då var det bara inte gjort. Det finns ju inte. När liksom killar stupar vid sidan, då tar man liksom reda på nästa att liksom, jag ska inte falla in i honom, jag ska inte ge upp innan honom. Så till sist så blir man ju kvar där och de kan ju inte driva en längre att de måste ha kvar en pluton i alla fall. Så då är det bara att hålla ut. Visst, man är liksom ensam kristen på plutonerna, ensam troende kanske. Så, samtidigt är det en sak som bär mig genom utbildningen. Att jag och min tro, det styrker mig och liksom ger mig kraft att fortsätta. Man har ju tänkt mycket på det här, att döda en människa till exempel. Som det i förlängningen kan bli tal om. Vad står i Bibeln och sånt där. Jag känner att det är ingen svårighet att vara med i en armé som Sveriges. Dels för att vi mest försvarar vårt land. Men dels för att de vi skickar ut är oftast i fredsbevarande syften. Att göra någonting till det bättre. Och det ser jag bara som att det kan gå efter Bibeln. Fallskärmsjägarna kommer att hoppa över en myr nära Kalixforslägret. Planets besättning övar taktisk inflygning och i över 600 km i timmen sveper Herculesplanet fram över dalgångar och frusna vattendrag. Sen minuterna precis innan då när vissa tecken så har jag kanske 3 minuter kvar. Då börjar det stiga lite puls. Så då
Då får man börja ladda, peppa sig själv. Inte alla har fått göra dagens första hopp. De som utbildas till sjukvårdare har istället haft en lektion. Det är de värnpliktiga som själva utser vem de vill ha som sjukvårdare. Det är skönt att de litar på mig. Det är skönt att veta att det har funkat och att man litar på en. Det är ju lite extra ansvar. Eller det är ju ganska mycket extra ansvar om det verkligen gäller. Patrullcheferna har nu fått order om att luftlandsätta på den myren. Direkt i anslutning till fällningen så kommer jag utdela ett benbrott till en av soldaterna. Ja. Och patrullen ska då agera utifrån den nya situation som uppstått. I hangaren planerar befälen redan sjukvårdsmomentet som kommer att starta direkt efter landningen. Någon i patrullen kommer ju en blågul komma fram till och säga att ja, du är genomskjuten vad eller något liknande. Så får man ju ta det därifrån. Det är mycket som kan hända. Just det här samspelet med patrullen är ju med att det är första riktiga genomförandet så. Fällningen blir fördröjd så fallskärmsjägarna blir ståendes klara för hopp i över 10 minuter. De våldsamma krängningarna tar ut sin effekt och flera av hopparna börjar bli åksjuka. Och det jävla börjar en må illa va? Och sprider det sig och de mår flera andra illa också. Beskedet kommer från piloten att det är endast en minut kvar innan laget kommer att fällas. Planet gör en kraftig stigning till 250 meter. Hjälp mig då! Det är så jävla ont! Här benet. Under benet. Jag kan inte känna det. Jag kan inte röra på det heller. Fan, jag börjar frysa på fingrarna. Jag måste ta på mig tjockbanden. Tumma inte. Du rör dig själv när du skriper dig. Kan du läsa dig också? Jag kan inte röra... Nej, hjälp mig. Nej, vi kan inte ligga i snön. Det är fan 30 minus. Får du tjocka vantar, eller? Ja. Det är ju fruktansvärt kallt där uppe. Så att kylan är ju den värsta fienden. Nu som vanligt så valde de vår största kille. Bara för att göra det så trevligt som möjligt för oss. Aj! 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 Då får ni vända. Snabbt in och vänd så, han, så ni har bakänden där han har huvudet. Nu är det ju påfrestande för nu är det ju strax under 30 grader kallt. Lyft upp hans överkropp. På sina ställen så är det nog en 33-34 grader just nu. Och då ta hand om en skadad på patrullen och dessutom ta hand om sig själv och en mängd materiell och sen är det djup snö. Det är påfrestande. Hallå! Ungefär så ska vi förflytta oss med språng till kasun för vapeninlåsning. Det här är så jävla. De har en del i tidningen som heter skoter. I nollan. Finns det en ren del också? Ja, vi gick upp 16:30. Och nu är klockan 12:30. Nu ska jag ta hand om min personliga materiel. Torka det. Och så färdigställa det för imorgon. Och sen ska jag mumma lite. Det är lite varm och boj, en macka. Sen sova. Sen hoppas vi på en rolig överraskning imorgon. Då sätter jag klockan 15. Ja. Välkommen.
Ja, då är det säkert 4 timmar sen om man snabbt. Trots att killarna har gjort 6 månader av sin värnplikt kan ingen känna sig säker. Vem som helst kan när som helst gallras ut. Min målbild när soldaterna rycker ut härifrån, det är att de ska vara de bäst utbildade värnpliktiga soldaterna i Sverige. De ska vara de mest hårdföra soldaterna oavsett umbäranden, klimatförhållanden och terrängtyp. Men de ska samtidigt vara så pass ödmjuka inför sig själv, inför andra människor och befäl, att de inte dömer ut någon annan som inte är lika duktiga som dem. Det som driver mig är väl viljan att alltid vara bäst egentligen. Även om det inte funkar här, att det är att man är med de bästa. Men ja, finns det något som är svårt, som man måste kämpa för att uppnå, då vill jag ha det. Ja, mina föräldrar, det är inte alltid lätt att få dem att förstå vad man håller på med. Varken de eller kompisar, så här, man, de undrar, är det jobbigt? Ja, liksom säger man. Sen förstår de inte mer. Det går inte att förklara, det måste upplevas.